Jag är så jävla trött på manifestationer. Jag vet inte vad ni tycker om manifestationer. Jag såg en manifestation som tar på en röd tröja för att stödja munkarna i Burma. Tror ni att en munk i Burma blir misshandlad så bara, åh gud vad ont det här gör. Hoppas att han får sig en röd tröja i Stockholm. Så bara slår de mig riktigt hårt. Kanske jag startar en Facebookgrupp om mig. Vi startar Facebookgrupper och folk tänder eld på sig själva. Arabiska våren startades med att en grönsakshandlare tände eld på sig själv. Jag undrar om han försökte skriva ett plakat innan. Han kanske hade samma problem med stavningen som grönsaksshandlare i Sverige. Alltså. Han hade de två valen, lära sig stava eller tända eld. Han bara, fuck it. Men han startade ändå en revolution. Munkarna i Burma, det är 14 stycken bara det här året som har tänt eld på sig själva i protest mot deras regim. Det är människor som brinner för sin sak, bokstavligen. Så jävla dålig. Ah, shit. Förlåt för den där alltså. Men min flickvän, hon var med i diskoteksbranden i Göteborg. Hon har bränt skador lite här och där. Jag frågade henne, vad protesterade du emot? Hon var en av pionjärerna för att få ha caps innan musik. Och hon brukade inte ens ha caps. Efter varje revolution så har människan förslavats ännu mer. Vi tänder inte eld på oss själva. Här startar, tänder vi ett ljus och startar, skriver ett argt inlägg i Aftonbladets forum. Fel låt vann! Den dagen en svensk tänder eld på sig själv för att fel låt vann, då kommer jag börja bry mig om Eurovision. Johan har ändrat poängsystemet. Han har träffat öststatsländerna och röstat på varandra. Nu ser vi en ny Eurovision. Musiken kanske hade blivit bra för en gångs skull också. Det hade varit ett plus. Jag skulle kunna tänka mig att manifestation mot manifestationer. Det bästa är ändå den mot rasism. Kan de förklara vad en manifestation mot rasism är? De tar dit artister som redan infriar deras fördomar från början. Sen har de det för folk som inte är rasister. Alltså vad ska Rasse göra när han hör hiphop? Det var förmodligen hiphop som fick honom att hata invandrare från början. Mange Schmidt fick mig att hata svenskar. Vad skulle jag få för att hata? Vad fan ska hända? Tror de går förbi en konsert och Adam Tensa står och rappar i bakgrunden. Så bara kolla Bosse på den där svartingen, han rör sig rytmiskt till musiken. Precis som det står i vårt lilla lexikon här. Så vad fan, det här svänger ju ändå. Alltså, fan då, it's my cool alltså. Låt oss stanna kvar, jag tycker om de här. Kan jag pizza också? Och Aftonbladet är värst. Det är alltid de som startar med alla lika, alla olika. Vad fan betyder alla lika, alla olika? Vad fan betyder det ens? Vadå alla lika, alla olika? Kan det, alltså det går inte ens. Det är alltid hålla sig uppdaterade med meningslösa saker. Så vad kommer Linda och Fadde bli ihop igen? Linda och Fadde är vår tids Romeo och Julia. Ingen vill se dem lyckliga och alla hoppas på att de ska svälja gift i sånt. Fadde började ändå köra stand-up. Hans debut var på den här scenen och därför ville jag köra här. Det är en heder för mig att stå på samma scen. Men jag tyckte ändå det var läskigt när jag fick höra att han skulle köra stand-up. Alltså jag tyckte det var så, det är som att Anders Eklund skulle börja köra skolbuss. Anders Eklund, alltså den här lastbilschauffören som dödade Engla. Det är som du förstod referensen. Men jag är så jävla trött på de här jävla, alltså talanglösa nollorna, att man kallar dem för mediahorer. Det är en sån jävla förolämpning mot horor. De är bra på någonting.